utifrån. 4 Eketorpets Nelly, 5 Senmeister med invändigt även ett Kulman cool, Evo Markförlust hade vi för 11 Young and Lee. 4 Eketorpets Nelly har ledningen, 5 Senmeister utvändigt ett Kulman cool, Evo just nu tredje då galopperar 4 Eketorpets Nelly. Då det är 5 Senmeister som anför en bit ner i andra, 3 Canadian Club, 12 Jeremias Sisu. Med 5 Senmeister i ledningen, 500 meter, kilometertiden 12,6. Tredje på innen, 10 Feles Flyer. Där som 3 i andra spår, 7 Pauli Walnuts. Följs av 2 Bernard, invändigt som 4 nu, 8 Royalty Amore. På innerspår även 4 Eketorpets Nelly. Avslutar, det gör 11 Young Andy, 6 Billy the Bronco. 1200 meter till mål. Stenström har tränat, Björn Goop kör ledande 5 Senmeister. Han har travat kilometern, gör det på tiden 15,5. Här kommer 12 Jeremias Sisu. Ut på slutrundan, 5 Senmeister, 12 Jeremias Sisu. Där på utsidan, paret bakom ett Kulman Evo, 3 Canadian Club. Längre ner på innerspår, 10 Fjälles Flyer, 8 Royalty Amore. Bakom Canadian Club, där har vi 7 Pauli Walnuts, 2 Bernard. Men det är 2 hästar, Monne 3 en bit före de övriga här med dryga 600 meter till mål. 5 Senmeister har en uppvaktande 12 Jeremias Sisu på utsidan. Där bakom 10 Fjälles Flyer, utvändig 1 Kulman Evo. Långt ner via tredje, 2 Bernard. Bit fram till ledande 5 Senmeister, utvändigt 12 Jeremias Sisu. Där bakom i andra spår ett Kulman Evo, på innerspår även Fjälles Flyer på väg hem. Nu är de vid upploppets början, på innen 5 Senmeister, 12 Jeremias Sisu har ett litet övertag just nu, 12 Jeremias Sisu. Där på innen 5 Senmeister, 12 Jeremias Sisu.